Ja, precis. Ja, det var du, okej? Det var du. Fan, med det här Ja, då? hallå, Hallå? det är jag som är Melody. Jag skulle på dejt. Ja, det är Olle här som är Alltså, dejten. Hej, snygging. va? Du hade plingat på Tinder. Vi skulle dejt, du och jag. Nya paret. Ja, Ut och kom så njut ska av du få detta en livet. kram, du. Alltså, nej. Jag är riktigt varm i farmen, så Nej, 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 kan vi säga att du får rulla så får du nej, åka. nej, jag vägrar. Nej, Ja, nej. shit. Tjena, tjena. Nej, nej, jag vägrar, jag vägrar. Nej, nej, aj! Hörru, Nej! kan du inte springa från kärleken? Jo, jag kan. Aj! Aj! Fan, kör Älskling, du med det? Nej! älskling. Jag skadar honom lite. Aldrig! Aldrig! Du får aldrig fatta mig! Jag vägrar! Oops. Du kan inte springa iväg från någon som matchar med dig på Tinder. Olle, vad gick det? Sätt den här kragen på honom. Så ska du få modifiering. Vad flyttar mig från varje jävla bilar kör i armar. Ja, fan. Nej. Kom igen, vi bär dig på sidan om här hitåt istället. Ja, Var tar du ont någonstans? Nej, jag...